Och så är jag jätteensam. Och det är svårt, för det stödet jag känner att jag behöver kan jag inte be om. Jag känner mig som en belastning just nu. 7.30 ska jag vara på sjukhuset imorgon. Min mamma hämtar mig 7:00. Jag hade mått så här innan, operation innan, så jag förstår inte vad som händer. Jag förstår det verkligen inte. Jag har kämpat i 13 år för det här. Men min kropp har liksom stängt av. Så att jag har inte gjort det jag ska. Alltså inte jobbmässigt. Så att ja, jag vet inte. Det är väl dags att hoppa in i duschen då. Och dubbelduscha. Och packa. Ah, jag har pratat. Nej, det bara står med mig i duschen. Jag har pratat med min syster och I love her. Fy fan vad hon är bra. Och nu ska jag ta min dubbeldusch. Så fråga. I en dubbeldusch, shampoo, shampoo, balsam, balsam. Eller är det shampoo, balsam, shampoo, balsam. Eller är det shampoo, shampoo, balsam. Jag satsar på shampoo, shampoo, balsam. Ja. Jag fick ingen beskrivning mer skickad. Klockan är 23.09. Alltså jag stod typ i duschen i en 30 minuter. Och Hulk grät. Jag förstår inte vad som händer. Jag har opererat så många gånger. Men hela min kropp stänger av. Jag fattar inte. Och nu kan jag inte sova. God morgon. Klockan är 6. Jag ska ta den här jävla dubbelduschen igen. Jag mår bättre idag tror jag. Eller så har jag bara inte vaknat än. Det är konstigt. Alltså det går inte att förklara. Men det är alltid på konstigt. Jag tror inte min hjärna kan processera. Att det jag väntat på i typ 13 år händer nu. Hej och hå. Mamsen är här. Vi ska åka in mot sjukhuset. Det är så konstigt. Alltså, vad fan? Där borta är entrén. Jag är mållös. Jag vet liksom inte vad jag ska säga. För att mina känslor återigen spelar med ett spratt. Lugnar nu. Men det är så konstigt. Jag ska bara gå in, sätta mig och vänta. Operera. Och sen vakna upp och bara yay, nytt liv. Det är konstigt. Men alltså vi hittar ju inte vart vi ska någonstans. Nej. Vi kommer fram och där står det bara ingenting. Så ingen aning. Nu ska jag säga hejdå till mamsen. Hejdå. Hejdå. Ses om. Nu står jag i ett omklädningsrum. Ska byta om. Se det där. Jag lägger min kläder i den. Joho! Kolla vilken sexy beach. Oj, oj, oj. Kolla vilka mina kläder. Stövstrumpor i min unga ålder. Nej, nej. Men det bästa av allt. Look at this, mamelucker. Sexiga trosor kan man inte hitta. Sponsored by Danderyds sjukhus. Förlåt, framtida partner. En jätteotrevlig tant som också ska operera sig inom klädesrummet. Jag tror bara hon var nervös. Så hon var trevlig sen när jag tittade henne i ögonen, så jag vet inte. Men nu sitter och väntar. Hello. Jag tror att det är snart i min tur. Det var bara en person före mig, så det borde vara jag snart. Står inne på toaletten. Känner mig ändå ganska lugn. Det är fortfarande konstigt. Min hjärna är fortfarande inte kopplat. Men jag tror det kommer bli bra. Jag råkar precis lägga ut på min offentliga story. Och nu vet ju ni nu när ni ser det här. Men inte, ni vet ju inte att jag gör operationen i, för mig i nuläget. Jag är lite orolig för att jag ska må skit illa efter operationen. Jag har gjort det en gång innan. Jag har ändå opererat jättemånga gånger. Men det som kommer hända nu är i alla fall att jag ska sitta och vänta. Sen kommer de komma hem till mig och då kommer jag få en säng. Och sen när allting är redo så kommer de köra in mig på operation.
Så söver de ner mig, de gör sin grej. Sen hamnar jag på uppvaket som det kallas. Och det är då man vaknar upp ur sin narkos. Och det är då man kan må illa beroende på hur fort man vaknar, tror jag att det har med att göra. Och därifrån kör de upp mig på avdelningen, så ska jag ligga kvar tills i morgon om allt går som det ska. Vilket jag hoppas. Så förhoppningsvis blir det bara en titthålsoperation. Men vi har ju systern och allting och... Nej, det var nog. Ja, precis. Fixar jag en kompis till dig här? Men du vet, jag hamnade för sent på skolan. Nej, precis, precis. Det är saltvatten typ. Jag vet inte, jag ska förklara det, men ja. Kanske en timme kvar sen. Operationen är klar. Jag har testat spy också. Men fast jag inte har någonting i kroppen. Så spydde lite blod. Jätteäckligt. Med allt. Jag är åksjuk liksom. Så nu försöker jag gå ner i varv. Jag har fått medicin. Och kolla. Nej, men ni förstår ju. Gud vad trevligt. Jag ska få snart stillande. Jag ska kissa också. Jag har fått naturell yoghurt. Te. Jag ska ringa mamma. Jag har nu blivit utskriven. Och ska bara få bort alla de här grejerna. Och sen ska jag ringa mamma och så är vi på väg hemåt. Äntligen. Jag har så mycket att berätta för er. Nej, men alltså nu har man ju checkat ut sig själv. Åh, det är så ont i magen. Oh my god. Okej, nu har jag varit och hämtat ut sjukt mycket mediciner. And there's my mother. Aj! Lyft på min tröja och kolla. Jag vill kramas. Nej, men lyft på tröjan nu. Kolla nu. Oj. Oj, såg man mina tuttar där kanske. Aj! Du, vänta. I den väskan ligger en spypåse. Jag vill nog ha den in case of. Nej, men jag förstår ju. Jag vågar inte blogga in. Jag har världens historia om... Min granne bredvid mig, skittrevlig dam. Kakmonster. Men hon, precis, hon framför mig. Nej, men det var en mardröm. Alltså, fy fan. Hon satt och snackade skit om mig för hon trodde att jag låg och sov. Nej, men jag har så mycket att berätta, men vi tar det sen. Men gud, jag behöver typ frutta. Oj, det här har jag väntat på länge. Gör du? Aj, det gör ont. Jag ska åka till mormor. Mm. Men gud, vad har jag fått för fläck här? Var det min ansikte har pillat? Jag måste ha... Du krockar fan inte nu, för då ligger mina inälver någonstans där de inte ska. Nämen! Nu ska vi hälsa på mormor. Morfar hamnar på sjukhus och går, så nu kan jag träffa mormor. Olla kommer stas. Det är lite hoppigt här, men jag kan säga att livet är inte det enklaste just nu. Vi ska till Willys för att... Oh my god, jag tror inte du förstår. 4 veckor innan den här jävla operationen. Jag är tacksam över den, herregud, den är självvald. Men jag har ju bara fått ätit flytande slash den här jävla äckelpäckel moddig fast mat. Så nu ska jag få laga egen.
Dock så är det flytande igen här nu 2 veckor. Men jag ska göra egen soppa. Ser man mig nu? Nej, då får vi börja gå. Gå då. Så här. Så. Kolla. Jag har ingen BH på mig heller, så att jag höll på att visa mina små, små, små tuttar, men vad är det? Oj, oj, oj. Vi ska göra potatissoppa, tomatsoppa och smoothies. Så jävla taggad. Jag håller just nu på och hackar tomatos. För att jag ska för första gången på 4 veckor få laga min favoritsoppa. Och den, alltså det är Icas tomatsoppa. Den är så jävla god. Klockan är bara 7:20. Men det är så jävla skönt att vara hemma i sin egen säng. Jag har så ont i magen. Jag har inte alls fått tid med det jag ska idag. Jag måste hitta en balans. Och den ska jag hitta imorgon. Hur många dagar, mamma? Torsdag och fredag. Oj, nej, men hörni, jag kanske måste bajsa för första gången på typ en vecka, 6 dagar. Så, jag ska se om det är magiskt eller inte, förstoppad och så. I did it. I did it. Gjorde du det? Jag har bajsat! Gud fan. Nu ska mamma flytta. Hej då mamma. Så jävla ensam, helt otroligt. Puss, puss! Hejdå! Åh, oh, det gick hon och blev vuxen. Oh. Ja, pappa har varit här och fixat och det har varit så jävla bra. Kan du säga det sen om jag kommer ihåg. Däremot så fick jag... Jag bara, shit! Som ni vet så har jag berättat om att jag har ingen mens och haft det en gång för typ många, många år sedan. Och det har ju delvis med att göra allt som har hänt mig, trauma i kroppen, vikt säkert. Alltså jag fick aldrig min mens i alla fall. Och sen gick jag på toaletten och bara, shit, är det blod på pappret? Jag bara, va? Så jag fattar ingenting. Kan den ha kommit på att det redan har hänt saker med kroppen? Jag bara, fast det här går inte ihop. Och så gick jag på toaletten nu och torkade. Och såg att det inte var det. Så jag bara, är det ett falskt alarm? Så jag tror att det är ett falskt alarm. Jag tror att jag har fått urinvägsinfektion. Deluxe. För att det är så jävla svårt att frysa vatten. Så att nu har jag lagt mig i soffan. Tagit ledigt idag från sociala medier. Och ska kolla på Estonia. Dokumentären på Dplay. Shoot. Det var inte falskt alarm. Nej, mens har kommit tillbaka och jag fattar ingenting. Antagligen på grund av att det har hänt grejer med kroppen. Får se hur länge den stannar den här gången. Jag har nu precis duschat. Och ett av mina de här plåsterna på magen ifrån där de har skurit har lossnat. Så för er som är lite känsliga och inte vill se hur det ser ut innan man har tagit bort stygnen. Så titta inte, blunda, för nu kommer det. Nej men, ser ni det här? Jag tycker ändå att det verkar som att det har läkt ganska bra. Det har ju gått några dagar nu och jag tror att jag nu om några dagar bara får plocka bort de här stygnen. Jag har ju opererat bort blindtarmen tidigare för jättemånga år sedan. Eller jag tror att det måste ha varit det. Då så skulle jag plocka bort stygnen och hela magen bara... Och jag bara... Ursäkta, det har gått upp där. Och hon bara, oj, oj, oj. Jag bara, Så det är ju lite obehagligt. Hej, välkommen till min mage. Jag har en sån där. Som jag ska sätta på. Jaha, det gick ju jättebra, ser ni. Jag har liksom... fått mediciner som jag kan sälja dyrt på gatan. Herregud. Jag har dock inte testat dem. Eller tagit någon sån medicin. För att jag
Jag tyckte att jag inte behövt det. Så att jag tror att jag ska åka tillbaka och lämna in det till sjukhuset och säga tack men nej tack. Eller så kanske jag har en skitdålig månad och kirrar jag det. Skoja. Jag tror att jag har gått in i någon form av depression. För er som har gjort den här operationen får jättegärna höra av er. För att jag har hört av fler som har gjort den liksom att det kan hända. Så även fast det är en skitdag för mig idag så kan vi ju fira med jag ska ta min sista spruta. Det här är någonting som kallas Inhep. Och det måste man ta efter i alla fall en sån här operation. Jag har gjort det förut när jag opererade lårbenshalsen för 100 år sedan. Och det är för att blodet ska bli tunnare, man ska inte få blodproppar. Det här känns väldigt intimt, men välkommen ner då. Något jag ändå älskar med de här sprutorna, de är så jävla smarta. Man bara så, skyddgrej. Nu visar jag på min vattenkanna här, trycker mot bordet. Så, nu är det ingen som kan göra sig illa. Eller återanvända dessa sprutor. Jag kommer 100% vara personen som äter kalla fiskbullar direkt ur burken. Så det är lite kvar där i. Hello everyone. Nu är dagen här. Jävlar vad det blåser. Jag ska ta bort mina stygn på magen. Det är 5 stycken. Jag tror att det är 2 stygn varje så det blir 10. Bra på matte. Jag är typ taggad. Men lite orolig för min mage har spruckit förr när jag tagit bort stygn. Så att ännu bättre. Vi firar dagen med att strumpjäveln har åkt av. Bra strumpor. Ska vi se, dit ska jag som vanligt. Ja men tack, äntligen vart det grönt. Inte nog med det här. För 10 minuter sedan låg jag i sängen och spelade Fia med knuff och förstod inte att tiden rann iväg. Så att det var ju bara kasta på sig det man hade. And make a run. Men vad sjukt. Den bara gled ur min kropp. Jag trodde det var 2 stygn på varje. Ja. Nej, det verkar faktiskt vara. Lådan där. Gud, så trevligt. Det var min diabetessköterska som hjälpte mig att plocka bort stygn. Så varför jag filmar? Självklart. Det ena var inte riktigt helt klart, men vi satt bara lite tid på det, så att det ska bli bra. Nu ska jag ringa min mamma och säga att jag har varit duktig. Hallå vloggen, uppdatering. Första gången jag är på restaurang och vi är på... Vad fan är vi? Shop. Det är så befriande. Men jag kommer säkert få jätteont, men jag måste testa för att veta vad fan jag är någonstans. Jag är så jävla trött på det här. Jag ser en fucking depression och jag gråter. Igen, jag gråter hela tiden. Det här är varför jag inte lagt ut någonting. Och jag sa okej, gud, ska jag gråta på YouTube igen? Men jag mår verkligen jättedåligt. Jag är så jätteensam. Alltså det är liksom ont jättedjupt i själen. Jag kan inte säga varför. Och jag vet inte. Jag bara ångrar allt. Och samtidigt gör jag inte alls det. Och det är inte så bra. Det är bara för mycket. Det är inte rätt tid. Det tror jag är mer. Och jag vill vara ärlig. Som fan mer. Och ibland mår man så här jävla dåligt. Vi vet att det är jättemånga mer som mår så här hela tiden. Och jag vet, alltså jag är typ så här, jag gråter aldrig. Men jag förstår att ni tycker med de enda få gångerna. Det är typ det jag vågar prata med. Kanske det är, oh, det är så fucked up. Det är så fucked up. Jag vet inte, vad fan håller jag på med? Vem är jag ens? Jag vill bli lyssnad på. Jag vill må bra. Jag har äntligen satt mig och börjat redigera videon som kom upp innan den här. Och det är så jävla jobbigt. Men nu gör jag det. Fuck this depression and let's do this.
dra plåstret. Jag har ingen aning om hur ni reagerar på videon. Så här det sitter just nu. Livrädd. Men nu gör vi det här. Nu fucking gör vi det här. Här har jag upp. Här har gjort saker. Och som ni vet har jag opererat mig. Och har lite problem med att få med den näring jag behöver. Så jag hoppas vi mår. När ska jag sluta gråta på YouTube? Jag har precis släppt videon och jag är livrädd just nu. Så jag är också överväldigad av all er fina respons. Men jag är trasig, det är därför jag är så rädd varje jävla gång jag ska prata med er. Men jag är så jävla tacksam. Och jag ska försöka fokusera på allt det positiva, inte på dem som potentiellt bara vill göra Milla. Gud. Den här fucking jävla resan. Alltså gud, man är så mentalt instabil att det är helt, helt sjukt. Okej, nu kommer tårar så jag återkommer. Hallå! Gissa vem som är nominerad i Ellos Awards. När jag fick reda på det nyss, alltså idag. Så att för den som vill rösta mig, det hade betytt så mycket. Ni får rösta på någon annan också, självklart. Men jag blir lite extra glad att rösta på mig. För varje röst ni lägger så skänker Ellos en krona till kvinnorättsorganisationen Kvinna till kvinna. Det hade varit så jäkla häftigt om ni ville ta mig vidare i tävlingen. I'm just proud. Sen har jag ett litet announcement. Jag har dessutom skapat en Gastric Fantastic grupp som en av er faktiskt gav namnförslag till. Den är inte helt klar än, men jag kommer öppna upp den för er som behöver en plats att få stöd i processen. Om du funderar, har eller ska eller vill göra någon form av sån här operation, så har vi en kroppspositiv grupp där tillsammans. Så jag lägger den länken här nere. Det var allting jag hade att säga. Tack för att ni har tittat på videon. I love you. Bye.